Då har vi tagit oss ut till AXA Sports Center i Södertälje för bortamatch mot Sportklubben. En mycket viktig match för sträckstriden. Just nu ligger vi på, som alla vet, på kvalserieplats, vilket även Södertälje gör, men vi har givetvis ambitionen att inte bara klättra i tabellen och på en säker plats, utan också givetvis fortfarande mot en slutspelsplats. Ikväll så ska vi specialstudera Viktor Fass lite grann. Och till våran hjälp så använder vi AIKs målvakttränare Stefan Persson, som i periodpauserna kommer analysera Viktors insatser. Och efter matchen så kommer vi även ta ett snack med huvudpersonen själv. Så följ med nu hela dagen, så kör vi. Vi tar några snabba synkar med Stefan Persson så här innan matchen också. Det är ungefär 20 minuter kvar till nedsläpp. Viktor har precis varit ute på isvärmning i 20 minuter. Hur har det sett ut, tycker du? Nej, det har sett ut som vanligt. Han gör inte så långa värmningar, men han går in och är noggrann och ser lagom tjurig ut så här när det puckar, någon puck rinner in. Det är som det ska vara, tycker jag. Fokuserad. Vi pratar inte så mycket före matchen. Han är inne i sin bubbla, så att vill inte spräcka den. Han vet vad han ska göra. Hur kan man se på Viktor att han är i zonen? Ja, det syns ganska lätt när han kommer han samlad. Man ser, det lyser fokus om han. Det senaste hemmamatchen så hade han några riktigt svettiga räddningar, men även ett par lite billiga mål för ovanlighetens skull. Kan sådana saker leda till en stor revanschlust idag, tror du? Fungerar han på det sättet? Nej, han jobbar ju vidare med samma sak. Vi vet vad som hände. Du tänker på de sista målen i tredje perioden, så det gick vi igenom ganska snabbt dagen efter, som vi brukar göra och peta på. Det handlar om små, små detaljer som inte klickade riktigt, men det är små marginaler. Men han vet om det. Det är inte så att jag behöver säga till, han säger det nästan själv. Stor skara AIK-supportrar som är på plats. Johan Andersson fram till Ruslet, 1-0 AIK. Daniel Ruslet lämnas omarkerad. Han är inte den första som gör det, men han är den första som gör mål. Ja, Stefan Persson, AIK leder med 1-0 efter första perioden, vilket innebär att Viktor har hållit nollan. Hur ser det på hans spel hittills? Ja, han har hållit sig till planen och hållit sig, jobbat mot stolparna, varit först på passningarna och det har sett bra ut. Han ser fokuserad och noggrann ut i alla situationer. Hamnade lite trångt i målen någon gång när det var mycket folk framför, men han hade kroppen med sig, var någon styrning och han får betalt för det. Han tålamodigt är kvar, han ser lugn och trygg ut. Södertälje Seppänen hade ett skott som gick i ribban och där kändes det som att Viktor inte var med. Var det någonting som han kunde ha varit ännu mer med på, eller var det så pass svårt? Jag såg, det var en passning, så det var ett ganska snabbt skott, men jag tror han såg passningen över ändå, så att det kändes som att det var ett bra skott. Men fortfarande i zonen alltså? Han är fortfarande i zonen och hoppas att det blir stabilt matchen ut. Efter 1-0 efter första perioden så fick vi se tre mål här i den andra perioden. Robert Karlsson gör SSKs första mål. Vad tycker du om Viktors agerande och försvarets agerande på den situationen? Det är en situation som blir som att han får ta ett vinkelskott, en retur, och han ligger kvar lugnt och gör det som ser så lugnt ut hela situationen, och sen får vi inte undan pucken och han hinner in i situationen, han går åt rätt håll, men små marginaler, ett bra skott, bra avslut, så att nära. Efter det kan Södertälje dryga ut ledningen när Linus Widell kommer helt fri och lägger in mellan benen på Viktor. Kunde han gjort någonting annat för att tagit den pucken? Ja, han kunde tagit den, men ja, han var lurig. Jag tror jag känner hur Viktor tänkte där. Liksom, han var nog med lite på dragningen, att det var lite två grejer än där, så att han fick in. För jag har inte sett att han, där brukar han gå ner och stänga, men jag tror han var med på en dragning och så vart det. Han gör det bra, skjuter jäkligt avigt där, så det. Men vi ska inte släppa till det där friläget. Det kändes som att vi hade press där, men ja, det är sånt som händer. Som tur replikerar vi och kvitterar. Det är en spännande sista perioden. Absolut. Sista intrycket annars då, Viktors, eller andra perioden ska jag säga. Så vad tycker du? Det blir en lite lugnare period. De skjuter fem skott hade jag, av fyra hade de utåt. Men
det blir inte så mycket att göra. Så kommer ett friläge så här, du får han på hela tiden, får jobba med skallen hela tiden och vara verkligen, och han ser fokuserad ut, och när det väl hettar till där nere så ser han normal ut. Båda gott inför sista. Tack. Robert Karlsson, Linus Widell sticker lite i luckan, får pucken också, men då är, ja, det skapar sin egen lucka. Linus Widell och mål! Ja, Stefan Persson, vi förlorar till slut med 4-2 här uppe i, eller här nere i Södertälje. Viktor släpper två den sista perioden. Hur ser du på det? Ja, klara lägen, ett PP-mål. De får dem ett genomspel. Det är svårt mål. Kommer lite långt. Men fan, ja, jag vet inte. Det är ett snyggt mål. Men har inte marginalen med sig riktigt i sista perioden. Vi ska knyta ihop det. Jag har 2-2. Jag går in i den. Så det, ja. Får han inte tillräcklig hjälp av försvaret? Där vart ju han ganska ren och han får igenom den där pucken. Och han kommer lite långt på den. Hinner han jobba sig tillbaka, men han gör ett bra avslut. Och det. Ja, lite oflyt, kommer lite för långt om vi ska peta på noggrannheten som vi ändå jobbar med hela tiden. Så. Och sen sista målet de får, det får ju han gå runt vår back där. Och vad heter det? Tycker han står och väntar och har tålamod. Och sen kommer en liten original att överkroppen faller lite och blir ledigt. Och han är bra vid det. Och han tvekar inte, han trycker dit den. Ja, det är tråkigt, men det är bara att gnugga vidare på det här. Och det har funkat. Och det gäller ju bara att ha tålamod. Det är match på söndag igen. Vad säger du till Viktor nu när det är bara två dagars träning innan match? Ja, idag är det ju lite surt eftersom vi brukar aldrig gå igenom matchen samma dag. Så vi pratar lite lätt hur det kändes. Och sen går vi alltid igenom matchen med en närbildskamera, med programmet som vi har här. Titta på målen, titta på räddningar, plockar ut det positiva. Men givetvis tar vi med oss det som händer på målen. Och vi jobbar ju vidare med den här noggrannheten. Det går inte att ändra någonting. Vi börjar tvivla på det vi sysslar med nu. Det blir fel. Och det har funkat. Och det gäller bara. Det är tufft. Det är tufft. Men Viktor är stark och han kommer igen. Liksom, han har varit borta ett tag och spelat tre matcher. Men jag förlorade dem. Tagit en poäng. Men tyckte vi var med idag. Men orkar inte riktigt till sista. Vi får lite mer utvisning av dem också. Så spela box. Och ska vi vinna matchen, då måste vi vara fem på banan i sista. Och vi har våra chanser också. Men så är det. Vi tackar Stefan Persson för det. Ska vi se om vi kan få en kort kommentar av Viktor Fast nere från omklädningsrummet och likaså Gunnar Persson. Ja, Viktor Fast, vi har haft lite fokus på dig under matchen. Vi har pratat med Stefan Persson innan matchen, under periodpausen, även efter matchen. Men nu ska vi kolla lite grann med dig hur du ser på ditt spel generellt under dagens match. Jag tyckte början kändes stabilt. Vi spelade riktigt bra och andra perioden blev lite virrigt. De får hänga två, ett friläge och en retur upp i slottet där som de stänker dit. Och så det är små marginaler, men det är, ja, jag har svårt att vara nöjd när vi torskar. Du fick inte jättemånga skott på dig. Det är lätt att man tappar rytmen då också, och när de väl får då ganska svåra lägen för dig, som två frilägen till exempel. Ja, för samtidigt så är det ju målvaktens jobb. Man ska alltid vara beredd liksom. Men det är helt klart svårare sådana här matcher när man får lite större chanser än när de pepprar på hela tiden. Gunnar Persson, vi förlorar med 4-2 här nere i Södertälje. Vad är det för tankar så här kort efter slutsignalen? Ja, det är tråkigt och alltid tråkigt att förlora. Och jag tycker idag också att vi skapar väldigt mycket chanser och har tombur och får inte in puckarna, så att sen är det två misstag egentligen som där vi inte får bort pucken som gör att de gör 3-4. Surt. Målskyttet har egentligen hela säsongen knackat lite, och idag återigen, vad är det som gör att vi inte gör mer mål? Ja, det om jag det visste. Vi jobbar ju på träningarna med övningar naturligtvis, så vi ska göra mål och skapa tillräckligt mycket chanser också, tycker jag. Men just nu går det troll i det. Viktor Fast stod i mål idag igen, har stått några matcher idag. Nu ser du på hans insats? Bra, tycker jag. Han har väl inte den räddningsprocenten han haft tidigare, men det är inte så mycket han kan göra åt målet idag.
Slutligen då, det är match igen på söndag. Finns det saker ändå som vi kan ta med oss, eller vad är det för positiva bilder som vi kan ha med oss inför den matchen? Ja, men just att vi skapar mycket chanser och vi är minst lika bra som motståndarna match efter match. Men sen får vi ta bort de här små misstagen som kommer. Det är det det handlar om, och då vinner vi matcher. Det är tungt för allihop just nu naturligtvis, men vi är där och kommer att vinna. Det kommer vi göra. Tack. Tack.